Välkomna till gudstjänst i Björneborgs kyrka den andra söndagen efter trettondagen. Dagens tema är livets källa och de texter vi kommer att läsa och lyssna till står att finna på sidan 1314 och framåt i den bakre gråmarkerade delen av psalmboken. Men vi inleder med att sjunga psalmen 246. Här en källa rinner. 246. Herren är i sitt heliga tempel. Hans tron är i himlen och han är hos var och en som har ett ödmjukt och förkrossat hjärta. Till honom vänder vi oss nu med vårt Kristusrop. Gloria, gloria, äran är din, gloria.
gloria, gloria, äran är din. Herren är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Livets Gud, för oss till brunnar med levande vatten. Och var för oss en källa som ger liv i överflöd. I Jesu namn. Amen. Vi ska nu lyssna till dagens gammaltestamentliga läsning ifrån Andra Mosebokens 33 kapitel, 18-23 versen. Mose sade, låt mig få syn din härlighet. Herren svarade, jag ska låta mina höghet och prakt förbi dig och jag ska ropa ut namnet Herren inför dig. Jag ska vara nådig mot den jag vill vara nådig, mot och barmhärtig mot den jag vill vara barmhärtig mot. Han fortsatte, mitt ansikte kan du inte få se, ty ingen människa kan se mig och leva. Sedan sade Herren, här bredvid mig finns en plats. Ställ dig här på klippan. När min härlighet går förbi skall jag ställa dig i en klyfta i berget och hylla dig med min hand tills jag har gått förbi. Då skall jag ta bort mina hand och du skall se mig på ryggen, men mitt ansikte får ingen se. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jag ska läsa epistel i Efesierbrevet kapitel 1, vers 7-14. I Jesus Kristus och genom hade blod har vi friköps och fått förlåtelse för våra överträdelser. Så rik är den nåd med vilken Gud har låtit all vishet och klokhet flöda över oss. Och han har uppat sin viljas hemlighet för oss. Det beslut om Kristus som han hade fattat från början och som skulle genomföras när tiden var inne, att sammanfatta allting i Kristus, allt i himlen och på jorden. I honom har vi fått vår avslott förut och bestämda därtill av honom som låter att ske efter sin vilja och sitt beslut. Vi ska vara Gud till pris och ära. Vi som redan på förhand hade satt vårt hopp till Kristus. I honom har också ni, sedan ni hört den samma ordet, evangeliet om en frälsning. I honom har också ni, sedan ni kommit till tro, fått den utlovade heliga anden som en sigill. Den är borgen för vårt arv, att Guds folk ska bli friköpt och Guds får pris och ära. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Då sjunger vi tillsammans psalmen 236. Guds källa har vatten till fyllest. Vers 1-3 på psalmen 236. Never mind.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ifrån Johannes evangeliets andra kapitel, första till elfte versen. På tredje dagen hölls ett bröllop i Kana i Galileen. Och Jesus mor var där. Jesus och hans lärjungar var också bjudna till bröllopet. Vinet tog slut och Jesu mor sade till honom: "Det har inget vin." Jesus svarade: "Låt mig vara, kvinna. Min stund har inte kommit än." Hans mor sade till tjänarna: "Gör det han säger åt er." Där stod 6 stora stenkärl för vattnet till judarnas reningsceremonier. Vart och ett rymde omkring 100 liter. Jesus sade: "Fyll kärlen med vatten." Och de fyllde dem till bredden. Sedan sade han: "Ös upp och bär det till bröllopsvärden." Och det gjorde det. Värden smakade på vattnet som nu hade blivit vin. Eftersom han inte visste varifrån det kom, men det visste tjänarna som hade öst upp vattnet, ropade han på brudgummen och sade: "Alla andra bjuder först på det goda vinet och på det sämre när gästerna börjar bli berusade. Men du har sparat det goda vinet ända tills nu." Så gjorde Jesus det första av sina tecken. Det var i Kana i Galileen. Han uppenbarade sin härlighet och hans lärjungar trodde på honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Lär mig att gå till din källa, o Gud. Komma till den, dricka ur den, leva vid den. Så börjar en sång jag lärde mig för många år sedan av Roger Larsson, som var riksevangelist i Frälsningsarmén. Utan vatten kan vi inte leva. Som Röda Korslärare fick jag en gång lära mig att man i vårt klimat dör efter 3 dagar utan vatten eller annan vätska. I varmare områden går det fortare. Det är livsnödvändigt att dricka. Och på senare tid har den insikten hos oss kanske lett till att en del istället dricker för mycket. Många bär med sig vattenflaskor överallt och dricker ur dem i tid och otid. Kanske inte minst en del yngre personer. Men faktum kvarstår. Utan vatten kan vi inte leva. Så är det också med vårt andliga liv. Om inte det får påfyllning, så dör vi. Dagens tema är livets källa. Det är den källan som ger oss liv.
Det är en källa som aldrig sinar. Det är en källa som finns tillgänglig för oss. Men var är den? Nils Frykman från Sunne skrev 1877 en psalm som börjar O sällhet stor som Herren ger. I Frykmans originalversion så lyder en av de sista stroferna: När världens fröjd sin ände tar, har vi det bästa vinet kvar. Och den strofen anknyter till dagens predikotext om bröllopet i Kana. Berättelsen handlar om när Jesus tillsammans med släkt, lärjungar och vänner deltog i ett bröllop i den lilla staden Kana i Galileen. Inte så långt från hans hemstad Nazaret. Här har vi en bild av bröllopet som en kristen egyptisk konstnär föreställer sig det. Och vi kan själva föreställa oss att de ansvariga familjerna har gjort allt för att ingenting ska saknas på bröllopsfesten. Här finns mat och dryck, musik, sång och dans. Brudparet sitter som hedersgäster på en tron. Och det var här som Jesus utförde sitt första offentliga underverk. Genom att förvandla vatten till vin. Han gjorde det motvilligt då han menade att hans tid ännu inte var kommen. Men hans mor Maria, som också var med på festen, insisterade att han skulle göra något. Kanske var det därför att Jesus och hans lärjungar inbjudits till festen som vinet inte räckte. Uppenbarligen måste Maria ha trott att han kunde göra något. Maria visste ju att Jesus inte bara var hennes äldste son och familjens överhuvud. Nu när hennes man Josef inte fanns med längre. Hon visste att Jesus var lärjungarnas ledare. Sist men inte minst. Maria visste att Jesus var Guds son. Med tanke på allt elände som vin och andra alkoholhaltiga drycker ställer till med i världen har många haft lite svårt för den här texten. Det finns till och med dem som menar att det måste ha rört sig om alkoholfritt vin eller druvjuice. Det är knappast troligt. Och det står ju också i texten att det förekom att värdar tog fram sämre vin när gästerna blivit druckna eller berusade. Det kan verka anstötligt att Jesus första under är att förvandla vatten till vin. Men det är inte det som är intressant i denna berättelse. Den handlar inte om nykterhetsfrågan, utan något helt annat. Har någon här varit med om att ni inte haft något att bjuda på när ni har fått gäster hem till er? Människor ni tycker om och respekterar har kommit hem till er. De är hungriga och törstiga och förväntar sig att ni ska ha något att bjuda dem på. På något vis är allt slut. Det finns ingenting att bjuda på. Nog skulle det väl vara tråkigt eller pinsamt, som många yngre brukar säga. Vore det på en bröllopsfest med långväga gäster skulle nog kännas mycket tråkigt och kanske till och med genant. Brudparet skulle säkert minnas det så länge det levde. Jo,
Jag och min fru var faktiskt med på ett bröllop en gång i Hälsingland för 15 år sedan. Där matåtgången felberäknats så att maten tog slut innan alla gästerna hade fått något. Trots att bröllopet i övrigt var mycket lyckat är denna malör något som många särskilt minns från den festen också många år senare. I Österlandet, där gästfriheten sen gammalt vanligen är ännu större än hos oss, skulle det upplevas som en skam och vanära för det ansvariga. Det skulle till och med kunna ifrågasättas om brudparet blivit riktigt ordentligt gifta. Om äktenskapet verkligen var giltigt. Så var det troligen på Jesu tid. Och då var goda råd dyra. En gammal väggbonad jag sett finns bilden av ett gästabud med texten: Fem äro bjudna, tio komna. Slå vatten i soppan och önska välkomna. Men så enkelt gick det inte att komma undan den här gången. Det gick inte att bara späda ut det lilla vin de hade kvar. Men då räddade Jesus situationen. Sex stora stenkrukor fylls med vatten som förvandlas till gott kostbart vin. Och det var inga små mängder. 600 liter vin. Det räcker till rätt många. Vad vill då den här texten säga oss? Jo, att Jesus är med oss. Både i fest och vardag. Glädje och sorg. Han har delat våra villkor. Han har varit en av oss. Han har omsorg om oss och alla våra behov. Vi kan och får komma till Jesus med alla våra problem. Han kan visa oss hur vi ska lösa dem. Och ibland kan han göra ett mirakel för att lösa något som mänskligt sett är omöjligt. Jesus tycker det är bra att gifta sig och fira det med en fest. Han välsignar äktenskapet genom sin närvaro och genom att se till att ingenting saknas på festen. Jesus vill vara med oss där vi är. Berättelsen handlar om att Jesu härlighet uppenbaras i vår jordiska verklighet. I vårt liv, i våra hem. På fester och olika sammanhang. Undret och glädjen blommar i Jesus spår. Jesus kan göra allting nytt. Vinunder sker vid ett bröllop. I Nya testamentet framställs det kommande Gudsriket som en bröllopsfest. När Jesus instiftade nattvarden fick vinet syfta på hans blod som blev utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jesus talar om den dag då han ska dricka det nya vinet med de sina i sin faders rike. Den som dricker av det vatten som jag ger er ska aldrig mer törsta, säger Jesus till den föraktade och törstiga samariska kvinnan vid Sykars brunn. Händelsen beskrivs i Johannesevangeliet och har bland annat tolkats av evangelisten Frank Mangs i hans bok Sången om livet. Kvinnan tar emot det vattnet och det förändrar allt. Vågar vi göra som hon. Amen.
Låt oss stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi har idag meddelanden om flera dödsfall. Härmed tillkännages att följande medlemmar av våra församlingar i Kristinehamns pastorat har avlidit. Nämligen Siv Laila Andersson, som avled den 12 december i en ålder av 89 år, 3 månader och 27 dagar. Lars Arne Forsberg, som avled den 22 december, 75 år, 3 månader och 27 dagar. Karin Gunborg Marianne Hjort, som avled den 20 december, 83 år, 9 månader och 19 dagar. Kai Lars Mikael Josefsson, som avled den 17 december, 61 år och 21 dagar gammal. Per Anders Olof Klareskog, som avled den 23 december, 70 år, 8 månader och 24 dagar gammal. Nils-Åke Lennart Magnusson, avled den 20 december, 85 år, 4 månader och 21 dagar gammal. Jonas Urban Mikael Nederberg, avled den 16 december, 74 år, 4 månader och 17 dagar gammal. Lill Ingrid Anita Nilsson, avled den 12 december, 76 år, 6 månader och 2 dagar gammal. Astrid Mary Anne Sandström, avled den 11 december, 88 år, 7 månader och 29 dagar gammal. Marie Kristina Svensson, avled den 5 december, 60 år, 11 månader och 4 dagar gammal. Inger Marianne Wahlström, avled den 20 december, 86 år, 7 månader och 9 dagar gammal. Måns Ingvald Månsson, avled den 29 december, i en ålder av 97 år, 3 månader och 12 dagar. Ann-Kristin Karlsson, avled den 8 december, 72 år, 11 månader och 20 dagar.
Nils Kenneth Engström avled den 17 december, 73 år, 10 månader och 10 dagar. Hanna Maria Johansson avled den 12 december, 97 år, 3 månader och 11 dagar gammal. Och slutligen Sven Olof Wall som avled den 28 december i en ålder av 77 år, 5 månader och 8 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi ber så vår överlåtelsebön. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Vi ber så kyrkans förbön. Gud, du som har skapat himmel och jord, vi tackar dig för allt som lever på jorden. Lär oss att bevara din skapelse och forma en värld med omsorg och ansvar. Gud, du som älskar alla människor, vi tackar dig för fred och frihet. Vi ber dig om kraft att försvara alla svaga och göra vårt samhälle öppet och rättvist. Gud, du som bor i våra hjärtan, vi tackar dig för glädje och livsmod. Vi ber om hjälp att följa vår kallelse och kraft att leva i tro. Gud, du som ger din kyrka liv och som har givit oss vatten ur livets källa. Vi tackar dig för dem som har gått före oss. Vi ber om förmåga att se din vilja och mod att leva efter den. I Jesu namn. Amen. Och vi ber den bön som du själv har lärt oss att bedja. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger så psalmen 236, verserna 4 och 5. Thank you.
Vi har några meddelanden. Nu under coronapandemin så har vi inga vanliga gudstjänster, men våra kyrkor hålls öppna. Och se närmare detaljer på kyrkans hemsida eller i annonseringen i lokalpressen eller på våra anslagstavlor. Men sen händer någonting extra nästa vecka. Då inleds den internationella böneveckan för kristen enhet. Temat är Bli kvar i min kärlek. Och det kommer att bli digitala sändningar av bön och gudstjänster som kommer att inspelas i Olofskapellet i församlingshemmet. Med medverkan från pastorer och andra från de olika kyrkorna här i Kristinehamn. Och det kommer att vara varje kväll från måndagen den 18 och sen till och med fredag. Och sedan så har vi två möten på lördagen. Och på lördagen så har vi en gästtalare som heter Otfrid Tjajka. Namnet låter inte svenskt och det är det inte heller, för det är polskt. Och för att göra det ännu mer spännande så är han tysk, men han har polsk namn. Och så bor han i Karlstad och så jobbar han halvtid i Norge på menighetsfakulteten. Men han håller sitt bibelstudium och sin predikan på svenska med kanske någon liten skönbar tysk brytning. Och han är mycket lärd och kunnig. Så att honom får ni höra både på lördagen i två tillfällen. Alltså ett bibelstudium klockan 2 och sedan en gudstjänst klockan 6 på kvällen. Och på söndagen klockan 11, då kommer han att predika i avslutningsgudstjänsten. Men det är alltså inte på plats, utan vi sänder här digitalt och de här ligger ju kvar så att ni kan komma åt. Och det finns i vår annonsering hur ni kommer åt det här på kyrkornas hemsida och på Facebook. Sprid gärna det här till fler, för att det här tror jag blir jätteintressant. Och så till sist, ta emot det bästa av allt, Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.